Sen var jag grät på det hysteriska sättet. Oh my god. Och jag kommer aldrig vara den som är efter det. Så att... Ni hörde det här först. Efter ytterligare 4 timmars letande möttes de båda männen i köket. Ed rätade på ryggen och sa: om det funnits något mer att hitta hade vi nog gjort det vid det här laget. Vi kan ju alltid komma tillbaka igen. Jag började lyssna på ljudbok för att jag inser att jag måste bli bättre på att varva ner. Det är ni i min troslåda. För att när jag kommer hem på dagarna så är det... Jag kanske ska sätta på mig först. Vänta. När jag kommer hem, helt ärligt, jag är så stressad. Och jag har behövt någonting som är bra för mig och mitt lilla huvud. För nu har jag en hel dag med möten och inspelningar och allt vad jag har gjort. Och jag känner bara, jag var jätteduktig på, nu vet jag inte vad jag gör. Jag bara går runt. Jag var jätteduktig på att lyssna på ljudbok ett tag. Minns ni det? Och sen så bara slutar jag. Så att nu har jag tagit en lång dusch. Jag tvättat mitt hår som jag verkligen måste borsta innan det blir astroligt. Och sen ska vi hoppa in i en Uber för scen till min nageltjej Aida. För att hon är världens bästa människa och ställer upp sent på kvällen när jag inte har någon typ av framförhållning. Jag ska då ha en plåtning imorgon. Där jag måste ha neutrala naglar. Och just nu har jag svart naglack. Så vi måste åka dit och byta det snabbt. Jag ska tipsa er om lite ljudböcker. För att det är verkligen... Okej, om inte Uber vill samarbeta, då får det bli bont. Så. Gud, här har jag inte borstat alls. Det här är verkligen en kväll i mitt liv som inte är speciellt romantiserad alls. Utan det var det. Och ni får hänga med. Ni vet ju att det har varit mycket och jag... Jag mår ju bra liksom. Jag försöker bara... Gud, jag mår så illa. Åh, gud. Alltså, jag tänkte liksom berätta om hur mysigt det är att komma hem från jobbet och lyssna på ljudbok och varva ner. Men nu, efter min långdusch med ljudbok, så känner jag bara... Jag vill bara ligga kvar här och jag mår lite illa. Så att jag... Jag vet inte hur mycket jag kan säga. Min volt i alla fall är... Nu har jag ingen tid att hålla på så här. Men... Ja... Det var det. Okej. Det här kan vara något annat än jag tror att det är. I denna box finner ni era skräddarsydda block anpassade till era symptom. Ja! Jag har inkluderat några flyttor i boxen som vi anser kan boosta ert arbete ytterligare. Vi hoppas att ni är nöjda. Då är alltså våra skrivblock. Så när vi har möten så har vi egna skrivblock. Det är så jävla nördigt, men fan vad jag älskar det. It's just the small details, you know? Det ska skrivas. Ja. Om du har en tanke, då kommer du skriva den där. Nej men gud. Och post-it. Du är söta. Emilia älskar post-it. Här har vi to-do list. Nej, det är så bra. Det är så bra, det är så bra, det är så bra. Visst är det bra? Helt otroligt. Så alla varsin. Jag avslöjade ditt morgonbesök på toaletten att det är väldigt bra. Så att... Det är en fotostudio. Du får trycka på alla knappar. Det är skönt att se att folk tar en egen tour här. Utforska själva. Var det gott? En sån här Dr. Mat. Är det en ny matta ni har lagt här eller? Vad sa du? Är det en ny den här matta ni har lagt? Ja. Ja, för det är så himla fint alltihop. Där här kommer jag sitta hela tiden. Vi tar en hand. Oj, oj, oj. Tänk om det här är helt fel nu. Då blir det jobbigt. Det blir så mesigt. Gud vad mesigt. Ah, ja. It's temporary. Cute! Ja, man kan även ta fixar nu. Det här känns som den är för lång. Ja, men vad fan. Fast det är typ så du sitter. Ja, men det är nog ganska skönt ändå. Det var kul. Det var så jävla skönt. Det känns som att måtten inte blev de bästa. Vet du vad det ser ut som? Vadå?
En hundsäng. Vilket är low-key vad vi försöker förmedla. We got a dog. We can take care of it. Vi kan inte äta lunch liksom, men vi kan ta det nu. Ska jag? Ja. Jag är så inne när jag ser det här, men jag tycker så. Säg inget. Det var lite fel mat. Vad tycker ni? Det är provisoriskt, okej? Okay? Jag säger inget. Och bra löst. Tack. Så fel bara. Förutom mina långa duschar som liksom kvalitetstid så tar jag också promenader och lyssnar på min ljudbok. Jag håller på att lyssna på Där kräftorna sjunger och jag har redan sett filmen, läst boken, men nu lyssnar jag på ljudboken för att den är så bra. Om ni vill ha boktips, Där kräftorna sjunger, alltså den är så bra. Och om ni inte har sett filmen än, lyssna på ljudboken eller läs boken innan filmen. För att boken är faktiskt lite bättre. Men jag tycker generellt att böcker är alltid bättre för att det finns liksom mer plats för ens fantasi. Man får liksom skapa sig egna karaktärer innan det är en skådespelare som tar den rollen. Men BookBeat är ju en app som har över 900 000 olika böcker. Så att det finns bara att välja och vraka mellan. Och du har ingen bindningstid när du signar upp dig hos BookBeat. Det finns massa olika prispaket hos BookBeat. Så till exempel om du lyssnar upp till 20 timmar så kostar det 99 kronor. Vilket passar dig som kanske lyssnar lite mindre. Sen lyssnar du mer så finns det premiumpaket. Och då kan du lyssna upp till 100 timmar. Och det kostar 169 kronor. Men ni har rabattkort såklart hos BookBeat för er som också vill ha lite kvalitetstid. Lyssna på ljudbok. För att det är typ det bästa sättet att komma ner i varv och bara zona ut. Med min kod Alice ger er som blir nya användare en gratis testperiod i 60 dagar. Så antingen klickar ni på länken i min beskrivning eller så går ni in på bookbeat.se och anger koden Alice. Man kanske ska åka skridskor igen. Ring Alice! Man lyssnar på ljudbok och åker skridskor samtidigt. Det måste man ju kunna. Men hörni, ni måste lyssna på Där kräftorna sjunger. Tips. Medan Ed styrde genom hjulspåren mot staden sa Joe: borde hon inte ha gömt den där mössan om hon är skyldig? Inte bara låtit den hänga framme på det där viset. Hej. Nu är jag hemma från kontoret. Och min kusin är här och slappar i soffan. Kolla på Camilla Mid. Jag har redan sett alla avsnitt. Men jag ska till NK om en stund. För att fira att Hold It ska släppa nya skal. Eller de har släppt nya skal. Så jag ska göra mig snygg för det. Innan det ska jag göra macka till min kusin. Och medan jag gör i ordning mig ska vi lyssna på ljudbok. Bäst jag vet. Alltså jag gör macka. Du åker in och du känner. Jaha. Ja. Du säker? Ja, det är en fråga. Jag trodde du ville att jag skulle göra mackan. Nej, men brorsan, du ska ju iväg snart. Ja. Ja. Okay, och jag vill bara äta hennes kanelbullar. Vad osugna blir på kanelbullarna, Camilla. It's in frame, så att säga. Har du någon favoritljudbok? Oj, vad hon tänker. Senast jag frågade er så hade ju ni några boktips till mig. Och det var, jag ser vad ni skrev. Den lyssnade jag på. Där kräftorna sjunger. Mm. Hur bra är det? Jag lyssnar just nu. Jättebra. Filmen är värdelös. Alltså boken är så mycket bättre än filmen. Det är helt sjukt. Men jag lyssnade också på den. Mm. Och det var en bra bok att lyssna på. Tips. Men ni har tipsat om Det slutar med oss. Den har jag också läst. Ja, så där tycker jag på den. Och Eight Rules of Love. Jag är ju besatt av Jay Shetty och hans podd. Så att jag är väldigt tacksam för de tipsen. Har ni några fler tips för mig på BookBeat? För jag är snart klar med Där kräftorna sjunger. Så kommentera här nedan. Har du något boktips? Min senaste bok som jag läste var ju Ett litet liv. Som var när jag grät på det hysteriska sättet. Oh my god. Och jag kommer aldrig vara den samma efter det. Så att... Ni hörde det här först. Ett litet liv. Vem har skrivit? En författare som har ett
japansk namn som jag inte kan uttala, men hon är från New York. Och den är från 2015, I know, men okay. Den är otrolig. Vi har ett till boktips, samma bok som Manny, din mamma gillade. Karin Smirnoff, jag får ut med mor. Oh my god, Manny köpte faktiskt ingen julklapp till mig, men hon köpte julklapp till alla i min familj. Och jag vet inte vad det är. Köpte hon ingen julklapp till dig? Nej. Glömde. Men hur sjukt att hon köper julklapp till alla. Så fint. Så fint. Mm. Men då har hon snappat upp att mamma tycker om att läsa. Alltså vi är många i familjen som uppskattar vår kvalitetstid med bok. Så då köpte hon en bok som hon älskade till mamma. Två stycken faktiskt. Sverige, en serie i tredje var. Exakt. Vad heter den? Jag får ner till bror, sen får vi upp till mor och sen får jag hem Karin Smirnoff. Där har lite otroliga boktips, men som sagt, BookBeat har ju hur mycket böcker som helst som ni kan lyssna på. Och fördelen med att lyssna på en ljudbok är att man kan liksom göra någonting annat samtidigt. Vilket är bra om du har svårt att hitta tiden eller svårt att fokusera. Jag har ett litet tips. Jag, när jag inte kan somna, lyssnar på Astrid Lindgren eller barnböcker. Och det är så tryggt. Nej men gud, vilket bra tips. Mm. Det ska jag också börja göra. Gud, Amanda kom bara. Who are we listening to? Astrid. Legend. Nu måste jag på in i duschen. Let's go. Nu ska jag göra en glow up för att jag ska vara snygg i kväll, har jag bestämt mig för. Och ni ska få följa hela den här processen. Okej, okay, jag vet inte vad. Jag är för lat. Jag kommer göra något som kallad raggardusch. Jag orkar inte duscha, okej? Okay? Men jag har köpt ett plagg som jag tänkte på ikväll. Och det kommer från Avora. Jag har aldrig bestämt någonting från Avora innan. Och det är väldigt spännande på att se vad jag tycker om det här. Jag har beställt Balucci dress i storlek small. Alltså jag är ju väldigt uppstyrd. Nej men då, det är väl du som sitter temat på huvudet. Ja men det beror på hur mycket main character jag vill vara. Main. With a big M. Mm. Okej, men det är liksom en tight klänning. Oj, lite transparent. Lite transparent med en öppen rygg. Vi får testa den, helt enkelt. Flyger den, annars får jag bara hitta ett alternativ. Temat är ju lite rosa har jag sett i butiken. Vi testar. Okej. Jag är ganska bred över axlarna. Så den får liksom. Men här är då ryggen. Och sen antar jag att man kan liksom justera den här beroende på tajt. Ja där. Man vill centrera den. Den är väldigt fin. Jättefin. Den var inte transparent. Det var inte vara låga trusor. Eller inga alls. Jag vågar inte. Inga alls. Gå på meet and greet med utan trusor. Den är väldigt fin. Jag måste bara förstå i så fall okej. Okay. Vilka klackar ska hon ha? What's the vibe? Kanske taxklackar. Mm. Taxisar. Kanske de här. Det är liksom en liten klack. Som är fortfarande bekväma. Alltså det är ju lite mormor liksom. Jag hade typ kunnat ha ett par jeans under där. Alltså ursäkta min tvätt hög liksom. Men ska fundera lite på att man kan lyssna här. Här har vi då klänningen med fråga. Och nu bytte jag klackar till ett par boots. Men jag vet inte hur dressat det ska vara. Det här kanske är lite väl fancy schmans. Och så hur fin är den här ryggen? Jag har börjat tänka om. Men typ såhär, om jag har typ en sån här. Vilken är under. Och då har jag ett par jeans i min klänning. Is that a vibe? Yes or no? Jag säger yes, men we shall see. Fett. Vad stressigt. Typ om jag skulle ha skärpet på utsidan av klänningen. Det är lite tajt. Lite långt. Den är ju bra att den går ut där bak, eller där nere. Bara så tokigt. Trust the process, okej? Okay? Okej, okay, jag valde en liten enklare 90-tals look. Jag har tagit en spetsbody från Intimissimi och en IMGA, jag tror det är IMGA topp. Nu ska jag zona ut och fixa mitt hår och smink. Sen måste vi gå. Okej, hörni. Nu har jag sminkat mig och är sen. Men nu försöker jag göra någon slags rosa look. Och det får vara allt vi hinner med nu. Det här är för övrigt världens bästa produkt. Det är Milk Bionic Glow. Som man bara smetar på för lite bronzing glow. Så nu hinner jag faktiskt verkligen inte mer. Då ska vi ta med den här, den här, den här. Den här. Jag tror typ att det var det. Kanske lite. Okej, nu måste vi gå. Jam.
bara du vet. Så. Det var mysigt. Mer. Nu har jag haft en liten meet and greet med Holly här på NK. Och nu har NK stängt, så att jag går liksom runt här i ett stängt NK. Det är ganska fett faktiskt. Och snart kommer mina vänner hit och vi ska dricka lite vin, dansa lite, Joel DJ:ar, och sen ska vi alla gemensamt till en restaurang och käka middag. Och sen får vi se. Jag är lite sugen på att gå ut och dansa. Alltså det har varit en intensiv vecka. Och jag känner bara, det kanske blir att dansa lite. Jag behöver det. Så jag tänker att ni ska såklart få hänga med. Men jag vill bara påminna er om min kod hos BookBeat. Innan jag säger hejdå. Och då ska vi se. Min kamera börjar ta helg. Och där är vi tillbaka. Men ni kan också klicka på länken i min beskrivning. Och tack för att ni kollade på den här vloggen. Jag älskar er.